Sofia Gates oro för Steffo Törnqvist, efter blöta efterfesten på Kristallengalan, en dimma. Det tycks som att det gått vilt till under Kristallengalans efterfest, när alla vinnare skulle firas. För programledaren Steffo Törnqvist verkar det ha varit en lite extra festlig kväll, om man får tro hans inlägg på Instagram. Steffo Törnqvist, 67, är programledaren som blivit folkkär med hela svenska folket. Tillsammans med bland andra Jenny Strömstedt leder han Nyhetsmorgon sedan många år tillbaka. Nyhetsmorgon blev utan pris. På Cirkus i Stockholm var det under måndagskvällen full rulle när årets Kristallengala ägde rum. Statyetter i 23 olika kategorier delades ut, men gänget i Nyhetsmorgon blev tyvärr utan i år. Är det någon jury som nominerar? I så fall så är de ju inte kloka, sa Steffo Törnqvist till tidningen Svensk Dam. Jenny Strömstedt tillade. Vi tycker så här, alla priser är skitpris tills man vinner själv. Efter prisceremonin så stängs kamerorna av och efterfesten tar vid för de som är lyckligt lottade att befinna sig på galan. Steffos vilda natt efter Kristallen. Och det verkar som att det druckits en hel del alkohol på efterfesten. Åtminstone för Steffo Törnqvist, enligt ett inlägg som han lade upp på Instagram dagen efter festen. Enligt inlägget så slutade Steffo upp långt bort från Stockholm, nämligen i trakterna kring Sala, omkring 13 mil från Cirkus på Djurgården. Rullade hatt på Kristallens efterfest i natt, fick en puss av någon som hette Leif eller liknande, babblade om tempot i hyllans hörna med några med, tror jag, färgat hår, erbjöds ett glas av en manisk typ bildproducent och resten är dimma. Nu vaknade jag upp här i spenaten och försöker få en taxi. Således, Ankballe, ses på fredag vetecken, skriver Steffo Törnqvist i sitt inlägg. Kollegans undran. I kommentarerna så är det flera som skrivit till Steffo, däribland kollegan Sofia Gate. Hinner du till fredag, undrar hon skämtsamt. Varpå Steffo svarar, tror det, står Krylbo 17 på en skylt.